Sådär, nu verkar det fungera med Sådär, streamen. nu Nu verkar har det jag mig i ekot här fungera också, för jag hade ljudet på. Nu har jag mig i ekot här också, för jag har... Så, nu är det borta. Jo, nu är vi dags igen. Idag den 21 september. Klockan är strax efter klockan 7. Och... vad var jag skulle säga mer? Nej, det var fel knapp igen. Hur sjutton var det man tog bort lite backspeglar? Det har jag glömt. Okej, skitsamma. Hur som helst, det tar jag sedan. Idag, som sagt, var skulle vi ha en liten visning utav våra värsta bilar, jag och Swede har det, och vi får se. Vi kan kolla först innan han tittar fram här, så ska jag uppdatera en annan sida här lite grann och se om jag kan se så där. Och det är ju bara, verkar det som att det är bara jag som är online här, eller på titta på streamen. Det är ju väldigt lugnt idag, men klockan är bara strax efter 7. Funderingarna finns att jag ska byta tider igen till klockan 21 och ha så varje kväll. För att det har ju visat sig att jag får ganska många tittare då när jag går igång, det måste säga. När jag kör igång klockan 21, då kan det bli 10-12 stycken, men när jag har kört nu klockan 19 ett tag, så ska jag vara glad om jag kommer över 5 tittare samtidigt, 6 stycken ibland, men det verkar vara ganska lugnt. Men, nu ska vi i alla fall visa upp våra fartyg, om man kan säga så. Så nu ber jag Mr. Swede att du tittar fram här och visar upp vad du har, så tar vi snyta mot snyta här. Hej. Hej på dig igen. Åh, vad spännande. Ja. Titta fram. Ja, jag... Du smyger i jäkla! Ja. Hej du, hej du. Ja. Där har du... Ser den ut då? Ja, den ser ju vacker ut. Intressant. Ja, precis som de har det där med sprayflaska och som de har på en del väggar och så vidare, så sprayar de olika konstgrejer likadant här. Ja. Och du har en sån här, jag har sån här lax som ändrar färg. Ja, jag vet inte hur jag ska säga, men när man kommer närmare den, jag ska köra fram lite grann så får du se. Jag vet inte om du ser hur den enda färgen mellan grönt och lite annan taskig färg. Och så har jag ganska osymmetriskt fram på också med lysen och så vidare. Mm, jag ser det. Jag tänkte det skulle bli lite osymmetriskt. Nu ska jag gå ta en F2 här så jag kan titta. Är det jag som tutar sig här? Jo, som du ser där uppe så är det ju helt osymmetriskt upp till. Ja. Och även ner till en massa Michelin-gubbar och det. Ja, nej, jag öste på en massa Michelin-gubbar upp på taket. Ja, 2 och 5 också. Ja, men just det här att den ändrar färg, och ibland är det lila och ibland är det grön, liksom beroende på hur man tittar. Precis. Ja, vad är det kallas? Jag vet inte. Det är nästan så. Men din bild verkar ju i alla fall som så. Nej, men kameleon någonting va? Ja, kanske det. Nej, jag vet inte.
Vi har ju ingen som kan betygsätta oss heller här. Nej, vi får se under resans gång om det. Ja. Bygga alla över dem. Du har ju massa misslingubbar du och fem stycken upp till, ja. Och så två ner till också hade du, ja. Ja. Precis. Och som du ser så tänder jag det här, så är det osymmetriskt utan bara tusan. Ska jag backa lite? Och gör man så där, ja, då blinkar det ju lite grann konstigt också, vad jag för mig. Jag har en ute på kanten där bara. Så det är ingen symmetri kring det hela. Nej. Det är ett större garage. Nej, nu tyckte jag på fekknappt där. Jaha, ja, men. Ska vi se om det finns något gods att hämta härifrån? För jag har en ganska svag Iveco, jag tror att den är bara på 300 hästar, så jag kan inte dra något tungt. Nej, jag... Titta nu försvann de här lasterna som... Jag ska kolla vad som finns här på godsmarknaden ifrån Helsingfors. Ja, vad har jag för någonting här? Jag har ju en svag motor, men vad skulle du dra till med en transformator? Hittar du det? Jag har hittat en transformator till Sankt Petersburg. Men det är ganska långt dit, det finns nästan vid Lovisa, så att jag kanske måste köra en 10 mil för att hämta den. Okej. Okay. Men den går till Sankt Petersburg. Då får den här lastbilen kämpa, för jag tror det är bara 300 hästkrafter eller någonting sånt där igen. Jag har... Loga. Loga, var ligger precis den? Precis nedanför. Ja, där. Jag vill ta den då. Ja, jag får. Det är det enda som går åt det hållet. Nu har jag 13 mil, 130 kilometer för att hämta godset. Jaha, jag har 90 kilometer. Så... Hur sjutton var det man ändrade eller la till de här extra speglarna? Vad fan var det för knapp man använde då? F2. F2. Det var det, ja. Så, tack. Fel växellåda också. Jag köpte någon jävla växellåda med 12 växlar. Ja. Jag tror att det var sån standard i den. Ja, jag höll mig till det bästa motormässigt då. Nu ska jag försöka hålla rödljus i den här körningen. Jaha. Oj, ska du backa? Nej, jag råkade jag tryckte för länge på pedalen. Har jag automatlåda?
leka med min kompis. Jag tror jag bara kör en körning med den här lastbilen. Men det ska vara kul i alla fall att prova på en som är lite svag. Ja. I början fick man ju kämpa upp för backarna. Ja, nej, men jag märkte det senaste gången jag gjorde en profil. Jag måste stanna till här efter avfarten här. Jag måste fixa till motorljudet så att det minskar lite grann. För att jag hör ju knappt vad du säger ibland, så det tar jag och går in på så. Kanske lika bra det. Ljud, lastbilens motorvolym, då drar jag ner den så och så drar jag ner den. Så och så. Tar jag med kilen ut. Gör du det? Nu är det lite lägre i volym, så nu hör jag det lite bättre. Det är två nutter som sitter där och kör. Det kan man säga. Det är kul att prova på lite andra lastbilar också, för det var länge sedan man gjorde det. Man har ju kört med de här Scaniarna hela tiden, så att får ju se hur den här är. Men det är ju en svag Iveco, så att vi får se hur det går. Kommer ju upp i 90 i alla fall. Utan trailer. Ja, det är ju det. Jag har 6 mil kvar, ja. Då antar jag att du får vända och komma tillbaka. Ja, skulle tro det. Jag tror jag betalt 1,5 miljon för den där lastbilen. Särskilt illa kvitt. Vad ska jag göra det? Eller jag kan ju hyra en förare kanske. Ja, men jag vill köra. Kul om AI-förarna säger nej för fan, inte en Iveco.
Jag ska titta efter, hör du. Jag ska lasta först. Ja. Jag tror att jag... Jag är alldeles inne på stället jag ska lasta nu. .47 med 300 hästar. Det kommer gå åt helvete, men det gör ingenting. Var fan är han någonstans? Alltså, där borta är han. Transportera 9 ton lastbilsfärger. Ska vi byta kanske? Min färdväg går utanför Lovisa på väg 7. Hela vägen väg 7 ska jag köra förbi ovanför Kotka och vidare förbi Viborg och så vidare. Just det. Och det verkar tungt där. Väg ut därifrån nu, ja. Det är precis efter. Problem att komma upp i 30. Jag är snart uppe 50. Nu är jag uppe 50. Är standardkraften i lastbilar nu, är det 450 någonting de använder i Sverige exempelvis? Ja, jag tror det är någonting sånt där. 450-500, det ligger där någonstans. Ja. Ja. Jag brukar titta ibland på mitt jobb. Jag kommer in en del lastbilar och det är många som... Ja, så. Nej, för spacken, jag kommer upp i 60. Det känns som att du får ligga först. Ja, jag tror det är det. Jag har 444 kilometer. Avfartsvägen in mot Lovisa har jag nu.
Jag fortsätter rakt fram efter på väg 7. Där kommer en tunnel och sen bro och sen står jag. Okej. Där ser jag tunneln här framme. Nu kommer jag på 70 i alla fall. Jag kör plattan i mattan hela tiden. Hej, vad det går. Ja, jag bromsar inte. Nej, inte för någon. Nej. Vänta på mig. Det vore kul. Fråga var vi var någonstans i alla fall. Sa du till honom att själv hoppa in och... Ja, du är välkommen. Absolut. Det är det fulaste lastbilen. Jag har inte kommit upp i 90 än i alla fall. Jotta håller jag bara. Oj. Jag satte halsen lite grann. Lika bra rulla fram nu. Det finns bara plats för en här. Nu ska jag ta plattan i botten här när jag kör härifrån. Där bommen går upp. Det var något gupp där som det var.
kan vi ta varsitt i alla fall. Sen jag lämnade bommen har jag kört plattan hela tiden. Alltså. Ja, det går inte fort det hände. Nej. Undrar om det har hänt någonting med streamen här för att jag ser ingenting nu där. Stress sa någonting här. Jag måste stanna till här lite grann att kolla streamen, vänta lite grann. Vad som har hänt, jag vet inte alls jag. Jag får ta och reloada sidan här. Så där, nu verkar det vara bättre. Och nu kan vi köra igång. Det är tre tittare. Så. Hallå! Stress. Välkommen hit. Nu funkar det i alla fall. Ja, bra. Ja, då var det bara för mig och att jag hade stannat upp i min kontrollstream här för att jag har en... brukar kolla så att det fungerar, men den hade stelnat så att säga, frusit. Jag tänkte att ah, det är bäst jag... Ja, det är i alla fall Swede och jag som håller på och kör lite grann i Ryssland nu. Jag har den svagaste jävla i vekon jag kunde hitta. Och sen har jag den tyngsta jäkla. Och sen har jag den tyngsta lastet där. Det är en transformator som väger 47 ton. Och jag tror jag har bara 300-350 hästar ungefär. Och trycker plattan i botten nu här och kommer inte upp i 50 ens. Det här är bara ett roligt test vi håller på med. Vi ska se vilken som har den fulaste lastbilen. Jag eller Swede här. Just nu så är vi på väg. Jag är på väg till Sankt Petersburg i alla fall. Och Swede tror jag är på väg någon annanstans. Vart vet jag inte. Så att vi ska stanna till vid ett lämpligt tillfälle här så ska vi ställa bilarna bredvid varandra och se. Absolut, jo men det ska jag kolla när jag stress. När jag kommer in och lastat utav, då ska jag gå in på Traxbook och se hur mycket den har dragit. För där stress, den visar ju hur mycket den har dragit per kilometer eller vad det är. Här har vi en som har stannat.
Jag har plattan i botten hela tiden just nu, Stress. För att se hur... Ja, det borde vara ganska mycket per kilometer, ja, jag håller med dig om det. Eftersom jag har den svagaste i vekon som jag kunde hitta. Och så har jag standard växellåda, standard motor, allt standard så att säga. Nu växlar den om till 11 i alla fall. Och nu är det ner först då. Hej vad det går! Yes, det gör jag. Det är medvetet också. Bara för kul. Vi ska stanna till vid nästa parkeringsplats och så ska vi ställa bilarna nästan bredvid varandra. Och sen får vi se vad ni tycker. Det verkar dröja. Här hade vi kunnat kört in och stanna till. Nu är det en annan juxer, en korsning. Vi stannar till efter korsningen här. Det är korsningen, väg, vad ska vi säga? Ja. Jag stannar till här nu, jag ser. Sidan där. Så där. Ställer du... Ska du ställa... Ja, okej. Vi gör så här då och sen gör jag så här. Där har vi min tryck på transformatorn. Och Svedes bil. Aj, får jag säga att... Så kör vi lite runt här och tittar. Jag tänkte så, inte så långt att jag kunde ta den fulaste lastbilen också. Då är nästan min rätt häftig. Ja. Och lite kameleon på min. Ja. Jag ska dra fram här lite grann. Jag visar min först nu här. Det här med grön och du ser den ändra färg när man vrider så här. Och sen är det lite, det är ingen symmetri i lampor och allt sånt där. Och du har en Renault med några gubbar upp till och lampor och sånt där och så här ser det ut på sidan. Det är med ett kronesläp just nu. Ja, får du säga att du vinner här. Ja, det är inte säkert. Det är ju vad de andra tycker. Ja, oj. Ja, vem tycker ni har vunnit? 1. Undertecknad. 2. Mr. Swede. Jag kör runt nu och visar den här. Okej, då hoppar jag in i min också. Och så trycker jag plattan i botten. Nu är det plattan i botten här. Stress tyckte att det var jag som vann. Ja. Jag tycker det är oavgjort, ja. Nej, men det gör jag inte. Jo. Du gick ju mer efter motor och allting då. Osymmetri? Ja, jag gick ju egentligen bara efter färg. Ja. Ja, men jag tyckte din var ju bra på färgen och min kanske på osymmetrin och så vidare. Jag tyckte det var ett dött lopp i alla fall. Ja, mina vänner, det är full gas här. Vad är det för
det är roligt att köra lite annat också. Svagaste i vekon. Tyngsta Lasse nästan. Man kanske skulle kört ett tåg, ett lok. Men det fanns inte den här gången, har jag för mig. Ja, nu stämplar man järnet där igen då. Uppe 53 km i timmen i alla fall. Jag har lust att köra till transport efter det här. Nu är det 49, det är upp för det här, förstår du. Och till vänster. Är det tvångstopp där eller kan man smyga förbi? Ja, de två till vänster kan du, ja det är bomen. Ja, jag förstår. I alla fall. Passerat nu eller? Ja, jag passerade. Jag försökte köra så fort som möjligt innan man men. Det här är kul, det faktiskt. Ja, du får blåsa dit du ska, du. Det tar ju så lång tid för mig. Ja, men det kväll, jag har 29. Ja, jag har 15, 16. Ja. Det ska byta lappbil eller någonting. Ja, kanske något lite starkare än den här. För att den här är ju rolig att köra, men den är så jävla svag. Och så tog jag en tunna stopp. Svängde av där eller? Nej, jag kör rakt fram över bron här. Okej. Ja, det är bra. Och så när man kommer upp i fart, ja då är det en vägtull till. Jag tror nästan att jag ska satsa på det här och köra lite mer realistiskt, inte bara med 750 och 730 hästar utan köra lite mer realistiskt. Ja, lite fattigmans lastbil. Ja, låt se att du har en 450-500 hästars motor och kör med det, för att det är ju det de har i regel nu för tiden. Men det här jag kör just nu, bara 350 hästar och 47 ton. Det kanske var lite väl häftigt. Extremt, ja. Men det är kul att vara lite extrem ibland då. Och köra med 750 hästars Volvo då. Ett par ton med blommor. Men
Herregud, full gas hela tiden. Det är bara att stå på. Nej, men vi hoppar över. Jag hamnar ju i Sankt Petersburg sedan. Så vi syns där då. Störst chans kanske att få last åt. Jo. Kanske. Så tänkte jag man skulle kunna fixa en bil som har ungefär 450-500 hästar. Och inte de här värsta hela tiden. Ja, du, den ser ju... Ja... Jag är så dålig på det här att köra och visa samtidigt. Nu är det ner för nu får jag gasa. Det är Red som frågar här. Jag måste ha fart för att kunna komma över bron, så du får ursäkta mig om jag inte kan stanna nu. Chansa, nu kör jag ju ganska sakta, så nu gör vi så här. Så där, det är lite olika nyanser beroende på hur man ser på den där. Som du ser. Och lamporna sitter helt osymmetriskt på framsidan också. Ja, det är som det är. Men du kan få se sedan när vi stannar. Så det är bara 300 hästkrafter och 47 ton. Det är. Jag kör det som går. Sen vägbommen är det där man vägbetalar för. Jag har haft full gas hela tiden. Nu ligger jag uppe 70 i alla fall, så det är ju bra. Nej, bara 72 kilometer. Fyra. Ja, ah, bra. Kanske rätt lagom. Stannar det och så köper vi en lastbil. Av samma sort kanske. Okej, okay. Här samma. Måste jag nästan stanna. Jag ska visa Red här. Bilen, vi gör sådär och så går vi utanför och tittar. Så här ser den ut. Du ser att det är lite kameleontfärg beroende på hur jag visar den. Ibland är den lite rödaktig, orange, rödaktig. Och samma del i framsidan så är den grön här ibland och röd. Och så är det lite osymmetri. Här ser du när gubbarna sitter lite konstigt och lamporna och där sitter signalhorn och här uppe så har vi har vi där? Jo, där har vi då varningsblinkersen där och sen sitter en lampa, högtalare och ja, högtalare och gubbe. Så i alla fall är det gjort. Nu får jag köra vidare. Tack! Är det full gas alltså? Ja, men Svede har ju, en Swede har ju också en ful bil. Precis som någon har varit där och
klottra på den. Så det här vet ni mina vänner, är full gas. Går inte fortare än så här. Jag ska försöka, efter jag har kört det här nu, så ska jag köra en normal bil. Men ja, vänstern, gör det du rädd. Vi håller igång här kanske en timme till. Jag ska orka köra i mål först. Ja, det är roligt tycker jag där att köra lite udda grejer. Kanske ska hyra en slav och köra åt mig. Så mina vänner, jag har lite merch också om ni är intresserade av det. Längst ner på högersidan är scrolllistan där. Där har vi en länk till mina merch. Och även i beskrivningen på Twitch där finns det också en klicklänk så ni kan se vad som finns. Här måste jag nog gasa så jag orkar upp för backen här. Tur att jag hade lite momentum där, annars hade jag nu inte klarat det. Åh, flaggan mina vänner. Nu var resten kvar. En man? Vad kostar de nu för tiden? Ja, de är dyra. Jag förstår det. Jag tittar lite grann på en kille som gör, han går igenom båtar och sånt där, kollar hur det ser ut och hur de är upplagda. Han heter Aqua, vad heter han nu då? Nej, jag glömde vårt namn nu. Och det är rätt intressant och där är många som har manmotorer helt enkelt. Aquaholic heter han på YouTube. Sådär. ...440 km, det är 44 mil alltså. Jag har gjort av med 190 liter på 44 mil. Vad blir det?
Ja, det är närmare 5-6 liter per mil det. 220, ja. Är det någon spaning? Jag räknar på sig. Har du det, Syd? Vad då för något? En räknare. Nej. Ja, det är i alla fall 44 mil och 189, nästan 190 liter. I alla fall. Vi ska göra så här då. Nu ser inte det, ni det, men jag ser det. Jag ska gå in på Tracksbook. Och logga in där. Och loggboken och det senaste körningen. 43 liter per 100 mil. Det är 4,3 liter milen. Blev det 4,3 liter milen. Men det är inte mycket egentligen det. Med tanke på vad man pressar motorn. Mm. Ja, ja. Då vet vi det. Vad ska vi... vi ska se. Helsing... Ska vi till Sankt Petersburg då? Ja, jag är där nu. Okej, då tar jag och flyger till garaget i Sankt Petersburg. Där. Och så ska jag byta lastbil. Nej, det var fel namn. Den där var det. Ja, 310 hästar hade den. Vad ska vi ha som har normalt då? Jag har, DAF har jag ju. En på 410 hästar och en på 530. 520 tror jag på den här. Ja, men då är ju DAFen. Vi kan ju köra, jag kan ju köra med DAFen då. För den har ju 530, det är ganska... Jo, men här, Renault har jag. En Renault på 520. Vad kör du med för Renault, Volvo eller vad kör du med? Jag bytte till MAN. MAN, okej. Okay. Jag har en på 680, en MAN. 640. Jag tar Renault på 520 tror jag. Eller DAFen på 530. Vad tycker du låter bäst där? Ta 520 så har vi samma styrka i alla fall. Okej, då tar jag Renault. Och då ska jag köra den. Jag måste flytta mig sedan till dit igen. För nu är jag säkert inte. Så kör vi så där. Escape. Så. Just i Prag. Det var lite okej. Där var du ja, mitt uppe i mig. Ja. En mannen. Jag måste in på verkstaden och byta bakaxeln, den här dubbla bakaxeln på.
Det finns ingen verkstad heller, så det skiter det. Oh, where to go? Var ska vi nu någonstans, tycker du? Det närmaste. Var långt utanför Sankt Petersburg vi ser här. Ja, jag såg det. Ja, oh, medicinskt vaccin har jag till Tallinn. Men om vi trycker F7 hamnar vi vid garaget eller verkstaden. Det kan man göra, ja. Tänkte inte på det. Kan du byta direkt där? Nej, men stopp ett tag. F7 kommer jag inte dit på. F7 och sen trycker du på 1. Vänta, jag ska se nu. Jag ska vänta lite. Det är jag som håller på och fibbla på här. F7 och en etta bara. Jag vet inte om det går att trycka. Nej, retur måste jag trycka. Så jag glömde bort det igen. Ja, just det. Mm. Det kostar lite pengar, men det gör ingenting. Fan. Där har vi. Nej, det här var fan vad dum jag. Där borta var det. Jag såg det. Jag såg den inte nämligen. Nu ska vi ta och fixa till den lite grann. Han är väl ännu mer utanför nu till. Okej. Vad har vi här nu då? Vi har 2 stycken enkelaxlade. En 4x2 och 4x2 extra tank. Ja, då tar vi 4x2 extra tank. Om du installerar den här delen så kanske vissa anslutna delar ändras till standardinställning och kan även återställa färgen. Ja, jag bekräftar köpet så får vi se hur det går. Så. Nu trycker vi på i här och tittar. Nu måste jag starta. Ganska mycket bränsle i alla fall. 1474 fulltankad. Det är ju fan mer än Scanian. Jajamän, nu så gör vi så. Arbetsmarknaden, godsmarknaden. Vi kom ännu längre ifrån nu, ser jag. Ja, jag tror det. Nej, det gör det. Sankt Petersburg. Jag har medicinska vacciner till Tallinn. Men det var inte långt att köra. Var vill du åka någonstans? Jag hade också i och för sig en till Tallinn där med. Ja, ska vi ta Tallinn båda två? Jävla. Ja, jag har metallavfall. En liten jävla truck till det. Du har det? Ja. För jag ser att det verkar som att jag ska hämta upp väldigt nära. Jag har metallavfall som jag ska. Det är jävla långt dit i alla fall. Okej. Okay. Det var inte bra. Ska se om jag har jag har bara ett. Uppsala. Det är ganska nära faktiskt. Jag har datorprocessorer till Uppsala här. Mm. Skitnära att hämta. Då kör vi bara. Ja, om du vill inte jävla får du gärna göra det. Måste checka lite mer godis här. Jag ser att
Jag ska hämta upp i princip på andra sidan den stora vägen, men jag måste åka 8 mil. Ja, 6 mil. Ja. Jag ser ju inte, jag ser ju inte backspegeln här. Vad dumt. Vad fan har de gjort? Om jag tar vänster backspegeln, då sitter jag ju så snett så det inte är klokt till bilen här. F2 var det så där. Nu blev det betydligt bättre. Och så gör vi så där och sen gör vi så där. Nu. Ja, mina vänner, nu kör jag en Renault helt plötsligt. Och jag ska hämta upp godset om 60 mil. 6 mil, inte 60 mil, 6 mil. Det är ju lite starkare än som vi körde förut. Det var ju bara 310, nu är vi på 500 ungefär. Mr. Sweet ska till Gävle. Med vad då? Ja du, det vet jag inte. Får vi se när du har lastat. De personerna jag pratade om förut, de kommer inte idag, de kommer imorgon. I alla fall. Ja, okej. Okay. Gå tillbaka nästan. Ja, jag ska rakt fram här, ja. Den du ser på vänster sida där du är, när du är höger sida för mig, det ska jag lasta. Okay. Faktum är att jag funderar på att köpa en sån där tröja som jag har designat bara för skojs skull. En t-shirt och ha inne. Ja, just det. Vart görs? I England. Men tillkommer lite fraktkostnad på de där grejerna också. Jag försökte lägga upp på Steam också. Men där måste man vara premium, eller vad det nu heter, för att kunna få lägga upp en butik där. Det gick jävligt fint att konstruera dem, men sen när man skulle starta shoppen, du måste vara premium. Skit på det, tänkte jag då. Nej, just det, det var fel knapp den. Så. Datorprocessorer. Det skulle vara kul att se om jag kan få en dubbel trailer där. Ja. Nej, tyvärr.
Har du försökt med avancerad släpvagnskoppling någonting? Ja, det har jag väl haft någon gång, men... Funderar nästan på att testa det någon gång. Ja, du får vara väldigt precis. Vad är det här för crazy då? Köra runt för att komma över där. Nej, men vad fan, det här går inte. Det är för långt. Att vi gör så här. Så. Kör du i mitten strängen för att slippa köra runt. Ja, som här. Nej. Jag skulle ha bytt växellåda på den här också, inte bara enkelaxel bak utan till en sexväxlad med retarder, men smart är man ju, då glömmer bort sådana saker. Och retarden är jättebra när man kör på farthållaren. Ja. Går det, äter du några nötter? Jajamän. Sitter då. Stoppar in ansiktet nästan hela tiden. Jag ska räcka hela kvällen för att jag har beslutat mig. Jag ska inte fylla på någonting. Att kolla hur mycket färg vägen och hur många kilometer det var, men det blir lite, ska jag säga, kilometer som försvinner. Jag undrar om det är från Helsingfors man åker eller jag glömde att titta. Man bara lastar och kör, man tänker inte på vart man ska köra över någonstans. Stora vägen igen, eller hur? Ja. 50p, nej, vad heter den? Ja, 118 eller någonting sånt där. Jag kanske måste vänta in dig snart här. Jag har... gasänga mot Ivan och Grad, eller vad den heter. Frågan om var du är någonstans. Jag ska svänga av här. Kör in. Narva. Jag är i alla fall är på nej, väg A 120. Jag är på bron. Ja, du ser dig där, ja. Då rullar jag lite här nu bara. Men om du går in på en server utan promods, då kan du välja samma last, va?
då kan du välja extern. Ja, ja, om vi kör... Ja, ja, absolut. Vi kör en extern avtal. Mm. Då kan vi ju göra det. Men kör man promods då... Då går det inte. Nej. Men det är ju inget roligt att köra vanliga nu när man har kört promod så länge. Nu ska jag försöka köra lagligt här. Nu är det 60 här. Var inte ni i kanadensiska laget var tvungen att hålla hastighetsbegränsningen också? Jo. Men det kan de väl inte kolla? Ja, det är klart. Böter och sånt där, ja. Ja, men det är svårt ibland liksom när det kommer. Ibland skiftar det så snabbt med hastigheten. Så ja. Det vore bra om det stod på GPSen nästan. Det kom en 70-skylt dansande. Precis som de här stoppat skyltarna som kommer dansande så här på GPSen. Det borde vara hastighetsbegränsningsskyltarna också samma väg. Verkliga livet att ja, 70 och 200 meter står det på nedskylten eller nästa lär. Jag skit i det här, nu orkar jag inte hålla. Man gör på den här lastbilen som du nämnde med man att det är lite dovare ljud i motorn. Ja, för jag körde ju den när jag körde specialtransport och det var ju faktiskt ett jävla mysigt ljud i den. Ja. Med en tablett under tiden. Ska vi in i Finland nu, troligtvis. Ja, men du måste åka över till Sverige. Ja, men vi är väl... Ja, vad heter den? Tror du att vi kommer in i Finland? Vad är vi nu? Narva. Jag ska kolla på kartan här, medan den håller på. Narva, Paldiski. Ja, just det. Det är ingen Finland. Så vi ska inte finna någonting alls.
Så ser vem som tar det fortast, snabbast. Jag ska inte trycka på knappen än, ja. 3, 2, 1, nu! Där gick det upp. Har du inte kopplat bort det än? Jag tror jag hade. Taskigt. Ja, men körde du ETS med ditt team då? Tror ni bara körde ATS? Nej. Olika. Vi har börjat köra lite. Vi har ju så streamat mycket på ATS. Ja, ja. Jag ska köra ATS så kommer jag inte att streama den i alla fall. Det är inget roligt att streama någonting när man har fejkat upp lite grann med lite större bränsletank och lite starkare motor och sånt där. Det känns inte rätt att köra en stream på det då. Man har montat den för mycket tycker jag. Har du hört om ProMods för ATS, om den, när den kommer ut eller så där, i år eller nästa år eller? Det har hört något datum överhuvudtaget. Nej, det... Har du kvar? Vad sa du? Jaha, 580. Men då är färjan också medräknat där så att... Jag ska ju bara till Uppsala, ja. Jag kan följa med dig sen om du vill, det är upp till Gävle innan jag stänger streamen. Sa du? Jag hörde inte. Det är väl inte långt därifrån? Nej. Kan det vara 105, nej, 200, från upp,
Uppsala kanske är det 150 km, 15 mil. Kanske inte ens det, jag vet inte. La mig vid 2-tiden igår natt och så vaknade till 2-3 gånger på natten och tog medicin vid 6:30 och sen tittade lite på nyheterna och sen hade det gått en timme, då kunde jag ta lite frukost, så att det är inte bra att käka direkt efter tabletterna utan det ska gå en timme. Och sen tog jag mig lite frukost där. Jag gillar den här fjällfilen med blåbär. Den är så jävligt god, fjällfil blåbär. Kostar 19-20 spänn för en liter, men så jävligt god. Och det är riktiga blåbär i den också, så man känner ju det när man... Så den är bra. Och så tog jag 2 hårda ostmackor till. Och sen dess har jag inte ätit någonting, utan jag ska äta nu sedan streamen är klar. Jag bara handlade lite med grabben min bland annat. Jag ska svänga vänster. Ja, jag... Det blir nog en cesarsallad ikväll. Ja, det är inte helt fel. Jag brukar köpa det från Ica, det var ju sådana här paket. Ja. Vi har en... bensinmack ner på E4 här nedanför där jag bor. En Gulfmack. Drivs utav... Gulf? Ja. Finns det kvar? Ja. Och drivs utav tjejer i... vad heter den? Engström heter tjejerna där och de har ett bageri där också. Och de gör jättegoda sallader som de säljer också. Med ägg ibland och skinka och allt möjligt som du kan beställa. Och där brukar jag ibland köpa någon sallad. Och så har de ju fikabröd och sen har de man kan fika och dricka kaffe där också. Så att de har fått till en jävligt populärt och det är mycket folk som stannar där och köper bröd och fikar och så vidare. Och det blir så om det är lite speciellt. Ja. Egna saker och... Ja, du kan beställa där också tårtor om det är något speciellt. Och, och det är Engströms bara tjejer som driver, som håller till att ta hand om det där. Allt, pumpar, biltvätt och allting sånt där. Sköter allting. Jag beundrar dem, verkligen. Kanske skulle öppnas något sånt på den stationen jag sköter. Jaha. När du kommer dit så får du ha en låda på magen med korv. Ja, som man hade förr i tiden. Ja, visst. Jag har inte kollat den här färjeöverfarten än. De har gjort en uppdatering idag. Ja, nej. Jag har inte kollat den. Nej,
stanna för rött eller? Nej. Ja. Nej, en är mer än 300 meter ifrån då. Jag håller mig kring 300 kilometer. Mm. 300 meter? Vad fan får jag kilometer för? Det är mysigt med dem. När Steven här är klar, då ska jag ta anställande förare så att så köra den här äckliga bilen. Ja, men då kan det inte vara långt till Uppsala från det är från Uppsala till Gävle. Var är Max någonstans tror han? Brukar ju köra lite då och då, men han kanske är hos mamman nu. Han är ju olika veckor hos pappan och mamman. Han hittar inte hit fantomen. Nej. Det är inte så. Det kommer fler gånger. Det är härligt att de har gjort en simulator som man kan köra så här med. Men det var faktiskt, det var inte meningen att det skulle gå och köra multiplayer spelet från början. Nähä, bara single player alltihopa. Mm. Vad kul att det blev ändring då. Ja, det var just därför att det blev Trucker Sam. Ja. Det är konstigt kan man ju tycka. Alltså spel blir ju roligare när man kan få flera stycken. Nej, men absolut. Det blir ju ett levande spel då. Även om vissa kan uppföra sig så. Men just att Promos har gjort det så jävla bra med natur och allting och vägar och ja, det är duktigt gjort.
det tyder ju på då att när de får liksom bli inkopplade på själva spelet att det gör ett bra jobb. Ja. Biltema är här och hälsar på också. Tjena, tjena, hallå. Ha, tjabba, tjabba, hallå. Ja, det var roligt att säga. Det var roligt. Vi är jag och Svid, vi kör tillsammans nu från Sankt Petersburg. Och jag ska till Uppsala och han ska till Gävle. Så att jag ska åka och lämna av det här, sen ska jag hänga på upp till Gävle. Så kanske vi startar därifrån imorgon. Ska du svänga av? Ja, jag ska svänga höger där fram igen. Jag ska upp till Uppsala. Allt är väl för mig. Biltemman, bara fint. Jag sitter här med chilenötter som vanligt när jag sitter och kör. Tar vi den nu då? Där har jag den. Han blir sugen på ETS nu. Ja, men det gör du rätt i. Och så söker du till mitt företag. Länken har du i beskrivningen. Det kanske tillhör ett annat företag. Vill du vara med där? Det får du väl göra då tills vidare. Får du se. Jajamensan, jag ser det jag också. Och det är bara lite lagg så att säga. Ja, det där med 18-årsgräns har vi lite stepp på nu. Så är du bara intresserad att köra, sköter det ordentligt med så att du inte svär och, som jag gör. Och så där så är du... Av här, ja. Ja, det gör jag. Så att den där 18-årsgränsen kan vi ju släppa lite grann på. Du skriver lite grann om dig i beskrivningen när du ansöker så ska vi se vad vi kan göra. Och du behöver inte ha alla kartor i LCR heller utan du kan gärna köra multiplayer på den vanliga eller single player eller vad du vill. Det får du gärna göra. Jag har 13 km kvar nu ja. 10 km kvar, så ska jag få hänga på dig sedan. Så. Du kör förbi här. Ja, jag kör förbi här, ja. Är det bara vi två? Ja, det är bara vi två här i närheten. Den snubben här, han har tättat fönster där i ett par år nu. Jag vet inte om man inte tycker att det är bra fortfarande. Nej.
Nej, det där tror jag inte går bra. Jag kör fram lite. Jo, det gick, fan, det gick ju bra det där. Hallå, kungen Volvo. Tjena, tjena. Åh, Simon. Tacka, tacka, tacka. Hej på allihopa. Hon sitter och kör jordstrax-simulatorn. Och käkar jordnötter. Och det är jättegott. Oj, nu är det jag och Svid som kör. Ska bara köra runt huset, ja. Och kommer tillbaka på andra sidan. Jag som kör heter Big Boss. Jag kör mot mitt eget företag som heter Best Trucking Team. Dit man kan ansöka. Och tjena Simon. Just nu kör jag med Mr. Swede. Jag vet inte var han är någonstans. Han är där borta. Så ska jag försöka hinna fatta honom. Han ska upp till Gävle och jag tänkte jag hänger på dit. Just nu kör jag med den Renault. Och Simon, jag har ju en massa merchandise nu. Och tacka tackar. Det var ju snällt. Tack så mycket. Kungen Volvo. Jag som kör med Renault. Haha, det där var rolig jävel. Tack, tack. Jag och Svede, det är han som är framför mig nu här. Ni ser jag pekar, ja, men ni ser honom mycket bättre. Vi ska upp till Gävle. Och vi kör ju ProMods. Så ProMods är ju en liten utökad version utav Euro Truck Simulatorn Multiplayen. Och det är mycket roligare att köra på den här för det är större kartor. Den slutar ju normalt i Uppsala om man har den vanliga standard jordetracken, men med ProMods så kan man köra ända upp till Haparanda och ännu längre upp i Sverige. Man kan köra över till Finland, man kan in i Ryssland. 67 är jag. Jag är bara 51. Ja, det är kul. Jag kör varje dag nu klockan 19. Men jag kommer ändra det från och med nästa vecka kommer det bli klockan 21. För då är det lite mera folk på streamen här. Det är lite dag tycker jag. Bara 5-6 stycken. Och jag kör ju multiplayer nu på ProMods. Och det är väl cirka 1500 andra förare här. Och nu kör jag och hänger med Mr. Swede eftersom vi har kört tillsammans nu här i nästan 2 timmar. Så när han har lastat utav, då tackar jag för mig och sen öppnar jag streamen sedan. Ja, men det är strålande. Jättefint är det du. Lite fråga bara du. Har du följande Tracksbook? Om vi börjar med Tracksbook, har du den? Bra. Har du Trackers MP? Do you play Fortnite, man? Bravo. Och sista frågan. Har du Discord? Sukablet. Pideras. Det är ryssar som pratar här nu i komradion bara. Det är inte någonting att bry sig om. Bra. Perfekt. När jag har kört fram då
till Gävle med Swede, så kommer jag och kollar upp din ansökan, och sen kommer jag och skicka här på Twitch-chatten ett privat meddelande till dig med en inbjudan till Discord. Men det gör jag efter att jag stängt av streamen. Jag tror att det fungerar ändå att skicka meddelande. Jag har för med det. Vad tror du, Swede? Jag vet faktiskt inte hur det funkar. Nej. Ja, vi ska kolla upp det där. Ja, det går sen. Okej, det är bra. Ska bara följa med Swede här in i Gävle, du här. Och hälsa på jävlarna här. Kanske inte var elak sagt. Simon ska starta om datorn. Jajamän, gör du det. Jag ska kolla Traxbok. Jag blir tillbaka snart till Sved. Vad fan har vi den då? Jag visste det är... Måste jag flytta över fönstret. Där. Så. Jag håller på att titta på din ansökan nu. Nej, tjena på dig. Så där. Nu har jag godkänt honom. Så nu har vi fått en till anställd med i teamet här. Då är vi med mig är vi 7 stycken nu. Det är ju trevligt det här. Då ska vi göra på följande sätt. Att jag gör så här. Så. Och sen går jag in dit. Högerklicka. Nej, det kan jag inte göra. Jag måste vänsterklicka. Så. Och sen snabbvispa. Så. Klistra in. Skicka. Så där, då har jag skickat en länk till Mr. Simon. Simon Templar. Så vi ser när han kommer och ska bli godkänd där. För han hade ju allting, han hade ju Traxbook, han hade ju rubbet. Ska vi köra nu mer, tycker du, Swede? Orkar vi det? Vi kollar lite snabbt om det finns några kortare. Sure. Oops. Jag glömde att jag hade kvar. Så. Det jag ser
kortare, då går det tillbaka till samma ställe. Till... godsmarknaden, nu får vi ta på rutt längd här. Karlskrona. Gävle är vi nu. Ja, Karlskrona har jag också med apelsiner till Karlskrona. Ja, jag har använt plast. Ja. Ska vi köra? Ja, för fan. Ja. Och jag ska till Norrfod. Men titta, jag ser någon som står där. Nu vinkar jag till dig. Ser du det? Ja, jag ska hämta... ja, just det. Jag kan köra runt på det här. Ja, jag kör... jag kör lite runt det här då. Nej, den där länken får du fan inte spirina. Och så är det en engångslänk också. Så det gör ju i princip ingenting, men du ska ändå inte göra det. Och sen ska jag ta och gå in på DC:n sen och godkänna dig. Senare! Hej, hej! Jag ska hämta här, ja, så ska jag ta godkänna så att Simon kommer in på, eller biltema menar jag. Smygreklam där. Biltema. Ja. Se, har vi något dubbeltrailer kanske? Nu ska vi göra sådär och sen ska vi hoppa ur där, till det, till det. Det fanns det. Jag tar en dubbeltrailer då. Aha, han har inte varit inne än. Han har inte varit här då. Ska du hoppa in på Discord så ska jag fixa access för dig. Jag kan inte göra det än om inte du har hoppat in. Han har inte skickat in någonting än. Nej, då kör jag vidare här och ser vad jag får för lass. Så. Se om vi får en. Jajamän, jag får en dubbel här. Insulerad dubbel. Jag har joinat. Dagens dubbel. Ja, dagens dubbel. Det var bra. Så. Acceptera jobb. Och hoppar ut. Vad fan, jag ser han inte här på Discord. Vi ska se om han ligger under applications. Ja, vänta lite grann nu. Är det du som är Theo? Ja, okej. Bra. Så, då har du fått lite access nu här. Och Svede, jag är inne på en kanal som heter BTT Connect. Det är gruppen och sen heter den då ETS2 Promods MP. Där är vi två och kör. Så, nu ska jag ta lasten här. Jag har precis lämnat. Mm. Ska bara lasta på, koppla den här trailern jag också. Gör lite nötter. Gör det du. Det blir ju två stycken.
Du får gärna hoppa in och prata lite grann. Om du vill. Biltema. Jag kommer ihåg att jag är live. Live, live, live. Ja, du har dubbel du också, vad roligt. Undrar hur många ton jag kör nu. 32 kör jag. Va? 32. 32 ton? Med apelsiner, ja. Oj. Ja, men det blir ju mer när man väljer en dubbel. Ja, just. Och då tjänar man mer då. Vad bra. Jag som är snart urfattig här. Jag behöver ju alla pengar jag får. Snart gratulera Biltema här, för han har ju funnits här snart ett år. Om en månad så han har varit här ett år. Hallå där. Hallå. Hallå. Tjena. Allt väl? Jajamensan. Vi sitter och kör här med dubbla, vad heter det, trailar. Både Svid och jag. Jajamän, vi är på väg från Gävle ner till Karlskrona. Karlskrona. Jajamän. Så vi har varit lite överallt. Har kört. Det var jävla länge sedan jag körde. Ja. Typ förra veckan när jag var på Svarsan. Ja, du vet ju att vi startar alltid via Tracksbook. Att få dina kilometer räknade där. Ja. Ja. Ja, du vet hur det fungerar, så jag vill inte berätta det för dig då. Var levererar du i Karlskrona? Vad heter den? Norrpol. Med tanke på hur ditt släp ser ut så tror jag att du ska på samma ställe, va? Nej, Norrsken står det. Norrsken? Ja. Men du har väl Norrsken på ditt släp? Och ska till Norrpol. Norrpol, ja precis. Jag har lastat med apelsiner här. Nej, nu tar vi en jävel igen. Så, där har vi den. Tack. Och med jävel så menar jag en chilinöt. Fan, jag ser mig sugen ibland att ta med en mint här, men har inte blivit nu på flera månader. Och sen sista gången det var du och jag körde. Så vi drack lite starkare och käkt och drack mint då. Och du drack vin. Ja, nej. Nej, vad fan tog det hörde du bara? Ja, var det då? Ja. Ja, jag ser mig sugen ibland på att ta sån där liten skojtur bara. Ja, jag har ju inga tider att passa, så jag kan inte ha med precis när jag vill. Ja. Gör det hela veckan. Ja, precis. Sovmorgon 24/7. Mm.
Det bästa det är ju att om jag vill så behöver jag inte gå ut på en hel... När, alltså, jag måste gå ner och kolla posten. Jag behöver inte gå ut, för jag kan beställa mat och allting sånt där. Kläder kan jag inte beställa. Jo, det kan jag ju för sig göra. Men det är ju Coop som jag har det möjligheten med att beställa hem. Måste beställa för mer än 500 spänn, men det är ju lätt att komma upp i det i dagens läge. Ja, visst. Och det är så trevligt folk som kommer och lämnar också. De traskar tre trappor upp och ser glad ut och allting sånt där. Och frysvaror kan man beställa också, för då har de speciellt utrymme i bilen för frysvaror. Och jag brukar tipsa dem med en 20 varje gång, då blir de så glad. Det känns ju nästan pinsamt att inte ge dem någonting för besvärligt. Ja, egentligen så har de ju betalt från Coop, men det kan vara bra om du får lite extra också. 20 spänn låter inte mycket, men det kanske är en liten bra grej för dem. Ja, leverera till den här gubben där uppe så får man tipspengar. Ja. Vem vill åka dit? Ja. Ja. Jag vet inte om andra gör det, det har jag ingen aning om. Men jag tycker att det är så lite pengar för mig, en 20 bara, så att de hoppas att de är glada och sådär där. Och då ska jag ändå släpa skiten en tre trappor upp. Och jag brukar beställa sån typ 2 6-pack öl och det är ju tungt. Och sen är det kattsamt och sånt där. Och kattmat blir det ibland och... Det väger. Följer de efter oss? Nej, det gör de inte. Men nu försvann de här. LBC och Sweden. Och det här liknar, bara så ni vet, ni som tittar på streamen här, det här liknar ju inte alls den vanliga Euro Truck Simulatorn att köra genom Stockholm, utan det här är ju då promotsversionen utav att köra genom Stockholm. Läget är jättebra, Nene Boy. Det är bara fint. Vi kör lite konvoj, jag och Swede. Och just nu passerar vi Stockholm. Och ska senare köra söderut och så vidare. Och vi har olika laster. Ja, då menar jag på trailen alltså. Vi förstår mig inte nu. Jag har apelsiner och Swede har... Plast, tycker jag. Så nu är vi nere i... Jag frågar dig, du sa det, finns det alltså... Vad sa du? Vilka auktioner att docka med alltså? Jo, men om du har vanliga ETS-en, då ser ju Stockholm ut på ett sätt. Det gör alltså du har tänkt på. Och sen när du kör med ProMods, då är det ju mycket mer detaljerat med tunnlar och allting sånt där. Färd håller jag på med den 5000, det är 5000 kilometer antar jag då du menar. Det är bra, det är suveränt mycket kilometer du får där. Absolut, du ska ju tillhöra mitt team. Best Tracking Team. Nene Boy, sök. Länken högst upp till höger, nej vänster, då höger ja, precis. Nej, jag skämtar du. Och kör du vet redan nu ett VTC så fortsätt med det. Det ska vara kul att skoja lite grann också här. Såg att det är jag med. Fått en medlem idag också. Ja, kul. Vi 11. Mm.
hur bra som helst. Han är med i Masterfrakt, säger Nene Boys. Vi och vet att du skämtade med att folk vill ha in mig på grund av att jag kör XD. Ja, ja att jag kör, ja, ja. Nej, det är bara skoj. Jag vill inte, absolut inte det, utan jag får inte helt bara skoj. Ibland när man säger sådär, då kan det vara någon som inte är i ansluten till något VTC, och då kanske de hakar på. Men det är så att man är på ett VTC och trivs, då ska man paske mig inte byta till mig. Absolut inte, utan det är bara de som är vill, så att säga. Jag ser bara på mig som har funderat nu i några månader. Men... nej, men du trivs bra med det där. Jag förblir jättebra. Ja, nej, men... egentligen är det, alltså, skulle jag fått välja där med VTC-byggnaden, så skulle jag säga så här: ha ett VTC för ATS och ett annat VTC för ETS:en. No. Så när du kör Euro Truck Simulator, då kan du köra på mitt VTC, och kör du på American Truck Simulator, ja då kan man köra på det andra VTC. Det borde vara så, tycker jag. Men det är klart, du kör ju även men, AT. Men jag är inte så... om vi säger så här då, om jag har ju då min profil här som jag kör på. Kan jag göra en annan profil, typ på Steam, och logga in och köra med ett annat VTC? Borde man kunna, tycker jag. Ja, eller kan du, för du borde ju kunna ha flera olika konton på Steam. Ja, men absolut. Ursäkta. Och det, men man aj, behöver inte ja, köpa det. Spelet då på bara till konto. För jag antar att du körde bara med en annan gubbe på ditt konto. Det spelar ingen roll. Men om du har ett annat konto måste man inte köpa ja, till ETS eller ATS då. Ja. Inte jag heller. Alltså, min bror så han brukar logga in på mitt igen, men då blir det så här som att han laddar ner på sitt konto. Alltså, han laddar ner Euro Truck från mitt konto. Sitt. Men ja. Då får man inte spela samtidigt på det andra kontot. Nej, det förstår jag. Nej, men vad Svid undrade är det om man kan ha ett andra konto. Ja, den kudden, har det bra. Hej med dig. Men vad Svid menar det, kan man ha ett konto där man kör åt ett VTC med ETS och ATS och ett annat konto där man kör ETS och ATS fast på ett annat VTC utan att man behöver betala extra? Det borde man väl kunna, eller? Ja, det är det jag inte riktigt vet. Om du kan ha två... Men då måste du ju ändå, då måste du också ha två konto på TruckSMP och TruckSMP. Ja, det är det där jag funderade på hur man måste göra det. Ja, mm. Men det måste du ju vara så i så fall, antar jag. Om de kontorna kan synkas med ett och samma ETS och ett och samma ATS, fast separerar dem åt. Jag tror inte det går rent spontant att det kommer att gå. Ja, jag är osäker på det där, ja. Ja, nej, jag har aldrig tänkt. Men kan man tillverka till Steam-konto och sen koppla den till en och samma ETS respektive ATS? Nej, men du får ju logga ut och logga in på allting, antar jag. Ja, ja.
Men om jag då loggar in på mitt andra Steam-konto och sen tar jag om för att jag ska köra med, då säger jag mitt VTC. Mm. Jag vet inte hur det fungerar. Jag hade råkat ut för det så att jag vet inte. Sen gäller det att ha koll på allting också. Ja, precis. Nu spelade min telefon och fick det sms här, men det kan jag läsa sedan. I somras när jag flög i Gränna, just den här vägen är ju väldigt lik i verkligheten. Så vi filmade lite och tog kort när vi åkte här och så jämförde mot spelet sen. Just det här avsnittet är väldigt likt. Ja, just det, med träden till höger här och det och två filer där den ena banken är upplyft och den ja. Precis. Och sen när du kommer in mot Jönköping Huskvarna där så. Och den här båtplatsen de har här framme också. Ja. Och sen har du ju det här trollet och sjö och djur. Vad häftigt. Kul. Trek. Ja. Häftigt. Det händer inte mycket, det är bara att styra här. Ja. Kör på farthållaren alltså. Ja. Vad håller Biltema på med nu då och gör någonting? Den är så tyst den här pojken. Just nu håller jag på att fixa min ratta på cykelbryt på. Vad sa du att du gjorde det rast? Håller på att fixa ratten. Jaha, vad har du för modell på ratt? Det är någon sån här formingratt som jag fick förut. Jaha, okej. Men problemet med den, alltid när jag kör hjul så att du ska svänga lite vänster, då typ spassar ratten. Jaha. Men det hände inte på något annat spel så jag vet inte vad problemet är. Jag hade samma problem med min G27, och då laddade jag hem ett litet program för en bra Logitech som man kunde ställa in rattutslagen till 960 grader. Nu ska jag stanna och kika på det. Jag kommer inte ihåg vad det heter, Logitech någonting. Men det vet jag inte om det fungerar på din ratt, jag har ingen aning. Den här videon förs ju sedan över imorgon till YouTube, till min kanal där. Har du många följare där annars? Ja, 80 stycken tror jag har. För jag, innan jag blev, vad det nu heter på Steam här, så samsände jag på både Twitch och YouTube via Restream. Och ja, så blev det ju en del som prenumerera heter det ju där på YouTube. Men nu har jag ganska många följare här också. Det är ju 260 någonting jag tyckte jag hade.
Det är jättekul. Det enda som är dumt är att det går inte att göra någon massmeddelande till följarna, utan man måste skriva till en och en. Jag skulle vilja sända ut ett massmeddelande till alla jag har om att jag kommer ändra tider från och med måndag. Men om du gör en skylt på det och sen typ går live då? Ja, det har jag också tänkt att göra. Låta den få snurra någon timme eller så. Ja, men det kanske gjorde tidigare, ja, kanske. Nej, ja, jo, jag gjorde det någon timme så där att jag skulle ändra tider, men det kanske finns något externt litet program som man kan få göra så, men jag vet inte. Ja, så gör jag det sedan. Nej, jag har inte... Jag står ju på Twitch-konto, men jag har inte... Så är man. Nej. Jag var bort... på kyrkogården med grabben idag också och tittade på hur det såg ut på min far och mors grav, och det såg för jävligt ut. Jag måste ringa kyrkoförvaltningen. Vad sa du? Ja, du pratade om att du skulle ringa. Ja, men jag har glömt bort det. Men nu måste jag göra det. För att ja, det ser för jävligt ut. Jag för mig att jag hade kontrakt med dem att de skulle följa det där, men det verkar inte som att det gäller fortfarande tydligen, eftersom de inte har skött det hela. På andra sidan har jag inte fått någon räkning från dem heller nu när jag tänker efter. Jag förstår inte hur de bara kan klippa av sånt där. Jag betalade ju när jag fick en räkning sist. Jaja, jag ska se till att jag får betala, och sen måste jag ringa även min morfar och mormors grav är ju en lapp där man ska kontakta domkyrkoförsamlingen. Jag måste ringa och höra varför det är en lapp där. Grafik visande när man svänger och sånt där. Det går så stelt med släpet så att säga. Det är inte den mjuka rörelsen. Det är lite för det som tittar att någon gång den här veckan, tisdag, onsdag eller torsdag, kommer jag köra specialtransport. Jag har inte bestämt vilken dag det blir än, men ja. Surprise. Ja, det blir en surprise.
Det kanske blir imorgon, det kanske blir på onsdag, det kanske blir på torsdag. En halv lång stream där, uppe 2,5 timme snart. Är vi framme än? 18 kilometer. 17. 16. Jag tittar på baksätespassagerarna. Är vi framme snart? Är vi inte framme snart? Ser jag min flagga. Ja, jag har inte käkat någon middag heller. Så vi får se vad det blir för någonting. I slutet på den här vägen, där har jag min avlämningsplats. Kör inte rakt över frontellen för. Gjorde jag det? Jag gjorde det. Jaha. Jag har bara en liten bit fram till dit jag ska. Så där jag ska parkera, då får jag ta ut det igen. Fin resa här upp till Långbäbyn. Asså du? Svalbard. Ska vi ta den eller? Ja, men inte idag. Det är inte ofta jag ser någon tur upp dit. Mm. Ja, det var det. Sådär, då är jag klar för idag. Och jag ska passa på att tacka alla ni som har hängt med här. Jag kommer att avsluta streamen, men jag kommer få vara kvar på Discord. Ni ska ha det så jättebra. Imorgon är jag tillbaka klockan 19. Och då är ni hjärtligt välkomna att titta. Så godnatt med er. Ha det så bra. Och vi hörs imorgon, hoppas i alla fall. Jag ska bara visa mina sändningstider som gäller den här veckan ut. Sen är det slut på dem och sen blir det nya tider från och med måndag. Jag kommer åt senare stress.
Jag ska avsluta streamen just nu så att imorgon är jag tillbaka klockan 19. Ha det så jättebra allihopa. Och godnatt med er. Vi hörs. Och nu kommer jag visa tiderna den här veckan. På måndag blir det nya tider. Då blir det från klockan 21 varje dag. Ha det. Hej.